Välkommen till den elfte delen i samhällskunskapsserien och den delen som handlar om olika typer av regering. Jag kan säga att det är en fortsättning på förra avsnittet som handlade om regeringens makt. Och väldigt mycket av makten som regeringen har är ju beroende av hur den förhåller sig till riksdagen. Vi har pratat om parlamentarismen tidigare och det innebär ju att riksdagen står över regeringen, kontrollerar regeringen och beroende på hur riksdagen är sammansatt avgör hur mycket makt regeringen har. Även detta avsnitt vänder sig i första hand till kurserna 01B och 1A1. Man kan titta på olika dimensioner i förhållandet mellan regering och riksdag. Det ena förhållandet man kan titta på är hur pass stort stöd regeringen har i riksdagen. En regering består av ett eller flera partier. Och om det eller de partierna har mer än 50% av platserna i riksdagen, då kallas det för majoritetsregering. Vi ska komma med exempel på det här senare. Och på motsvarande sätt, om det eller de partierna i regeringen har mindre än 50% av rösterna i riksdagen eller platserna i riksdagen, då är det en minoritetsregering. Man kan också titta på antalet partier i regeringen och finns det bara ett enda parti i regeringen, det vill säga att alla ministrarna tillhör samma parti, då är det en enpartiregering. Det här kommer vi också tillbaka till alldeles strax. Idag är det vanligt att två eller flera partier sitter i regeringen. Det vill säga att ministrarna kommer från fler än ett parti, två, tre, fyra. Då är det en koalitionsregering. Så är det fler än ett parti, alltså två eller flera partier i regeringen, då är det en koalitionsregering. Man kan väl säga att samlingsregeringen är ett extremfall av koalitionsregeringen. Det vill säga att alla partier sitter i regeringen. Alla partier i riksdagen har ministrar i regeringen. Det här är väldigt ovanligt med samlingsregering, senast var under andra världskriget. Då alla partier i Sveriges riksdag var med i regeringen med ministerposter. Alla partier utom de två kommunistiska partierna, de fick inte vara med i regeringen. Men övriga partier satt i regeringen. Ett annat undantagsfall är övergångsregeringen, eller interimsregeringen som man säger ibland. Det är den regering som sitter efter ett riksdagsval. Så när riksdagsvalet är färdigt, då sitter den gamla regeringen kvar tills en ny regering är på plats. Så att när Ulf Kristersson blev utsedd till statsminister förra valet 2022, då satt Magdalena Andersson kvar som statsminister fram till dess att Ulf Kristersson blev genomklubbad i riksdagen eller fick sin regering accepterad av riksdagen. Och en interimsregering eller övergångsregering brukar inte komma med några nya förslag och fatta några nya beslut utan bara mer eller mindre finnas till hands. Om man då tittar på några exempel så kan man slå ihop de här två dimensionerna och tittar man på kombinationen koalitionsregering, minoritetsregering, det vill säga en regering som har färre än 50% av stödet i riksdagen och består av flera partier, så har vi ett sådant exempel i förra mandatperioden, då
förra står det här, men det var förra mandatperioden också. När Socialdemokraterna och Miljöpartiet satt i regeringen, så att ministrarna i regeringen kom från både Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Det var alltså en koalitionsregering eftersom det var två partier, minoritetsregering eftersom de här två partierna tillsammans inte hade 50% av rösterna i riksdagen. Och det här är ju verkligen illa för en regering. Det är väldigt svårt att jobba under de här omständigheterna. Dels så har man inte stöd i riksdagen. Man måste hela tiden hitta stöd hos andra partier. Och man ska dessutom samarbeta i regeringen. Så de här två partierna är tvungna att samarbeta och komma överens hela tiden. Så det här är verkligen ett svårt läge. Men man kan väl säga att det har blivit det nya normala. Att vi har koalitionsregeringar i minoritet. Men man kan ju också ha en koalitionsregering för att skapa en majoritet. Och tidigare var det en vanlig orsak till att man skapade koalitionsregeringar. Det var för att få en majoritet i riksdagen. Det hade vi 2006-2010 när de så kallade allianspartierna, Moderaterna, Centerpartiet, Folkpartiet som de hette då, Liberalen idag, och Kristdemokraterna satt i regeringen alla fyra partier. Och hade olika ministerposter då, så att olika ministrar kom från olika partier. Det var alltså en koalition eftersom det var fler än ett parti. Det var en majoritet eftersom de här fyra tillsammans fick mer än 50% i riksdagen. I dagens läge så har vi ju en minoritetsregering och koalitionsregering igen. Där de här fyra partierna, Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna, delar på ministerposterna. Men man har en minoritet i riksdagen med sig. Och då löste man det genom det så kallade Tidöavtalet, det vill säga att de här tre partierna plus Sverigedemokraterna kom överens om ett antal frågor. Och eftersom man kom överens så lovade Sverigedemokraterna att stödja regeringen. Och på så sätt så blev det en majoritet i riksdagen. Väldigt vanligt under 1900-talet har varit en minoritetsregering och enpartiregering. Väldigt många år styrde Socialdemokraterna själva. Det var bara ministrar från Socialdemokraterna. Från 1946 till 1973-76 så var det enpartiregering med Socialdemokraterna, alltså en minoritetsregering. Vi hade också en under några månader precis innan förra valet, från mitten av 2021 till 2022. När bara ministrar kom från Socialdemokraterna, men man hade ju då inte majoritet utan man hade minoritet bakom sig i riksdagen. Det här är ju svårt, man måste hela tiden få stöd från riksdagen, hitta stöd, hitta kompisar så att säga. Men man behöver ju i alla fall inte slåss så mycket inbördes, utan det är bara ett parti som ska fatta besluten. Det här då, enpartiregering och majoritet. Ja, vi har faktiskt haft det i Sverige. En mandatperiod 1968 till 1971 hade Tage Erlander som statsminister majoritet i riksdagen. Jag får med att man hade 50,2% av rösterna i riksdagsvalet 1968. Med tur men också skicklighet så vann Socialdemokraterna alltså mer än 50% av rösterna i riksdagsvalet 1968. Och det innebär alltså att man har en majoritet i riksdagen bakom sig och man är ensamt parti i regeringen. Och det här är naturligtvis ett guldläge för en
regering. Att inte behöva samarbeta med andra partier utan kunna styra själv. Och vara i princip säker på att alla omröstningar i riksdagen går ens väg. Att man får med sig riksdagen på alla omröstningarna. Men som sagt var extremt ovanligt. Och jag skulle bli extremt förvånad om vi skulle få tillbaka en sån här situation någon gång. Så som det politiska landskapet är nu. Men osagt, osvuret är bäst. Man vet ju inte vad som händer i framtiden. Men som det ser ut nu så är det här en engångsföreteelse. Så, det var lite om olika typer av regeringar.